This is going to be an official attempt for the world's longest ice hockey pass. Looking good. Ja, där sitter, va? Jag känner att den satt. Jag har lite ovan Mello. 275 meter hockeypassning. 275 meter och 63 centimeter är världsrekordet på. Dick Axelsson ska slå passningen. Och vi tänker så här att jag har känt Dick ganska länge. Så att om jag tar emot passningen och missar så är det bättre att bli arg på mig än på dig. Ja, jo, det är väl inte sant. Men det ser inte så jävla bra ut här. Sen igår kväll så började det snöa, så nu vet jag inte riktigt, vi kan ju inte avboka, så vi måste ju på något sätt lösa skiten. Vi måste ploga på något sätt. Jag har ingen plog med, men om vi kan ju sopa med hockeyklubben, tänker jag lite så här. Jag ska kika runt lite. Men jag börjar köra med klubban lite. Ja, gör det. Jag ska kolla vad fan vi kan få hjälp av någon eller något. Jättekul och jättekul, men det blir inte så bra. Nej. Ja, det här kommer inte funka. Då kan man inte glida här. Alltså, det kommer snart. Ja, då får jag fixa det här då. Jaha. Men bra jobbat. Vad ska jag göra med den här då? A for effort. Inte fan vet jag. Åk runt lite. Jag kommer. Hopp. Det är inte optimala förhållanden, men vi har fan gjort det vi kan, alltså. Ja, nu är det resten upp till Dick. Ja, det där lärde jag mig när jag var 5, men... Jo, det var ju då. Det var då det var det. Hur bra är det? Det är bra själv då. Det var bra. Ja, det där är inte kul. Det är inte roligt. Jobbigt när det händer. Du, vi har lite emot oss. Ja. Men vi har skaffat lövblås och skottat med stegar och liksom, så jag tror att det ändå ser inte ljust ut, men det ser ut. Eller så. Det ser vitt ut. Det ser vitt ut, ja. Ja. Se på dig grillen så ses vi där ute då. Vi är världsgård. Åk du så kommer jag. Tror du att du kommer klara det? Det tror jag. Tror du? Folk säger att jag skjuter som en häst sparkar i hockeyvärlden, så att jag tror jag läser det. Vem har sagt det? Jag har aldrig hört någon säga om det. Ja, men det är några polare till mig som spelar hockey. Okej. Ja. Jag vet inte säga några namn nu, men det är skitmånga polare som säger. Cuando el mundo se solidifica en hielo, cambia de forma. Porque dispara como patea un caballo. Nadie tiene posibilidades contra él. Capitán Caballo Dick. Jag tror jag har fått nageltrång. Nej! Har du fått nageltrång? Ja. Hur trångt är det då? Ja, det är millimeters. Ja, tack och jag. Passningsmottagare är klar här borta. Axelsson föddes redo. Vi sätter den på första, jag börjar bli hungrig. Thank you.
Vad är det som händer? Ja, det har blåst åt helvete. Fan, jag har ju lånat den där lövblåsen. Ja, skott tre, kom igen. Oj. Det där var inget bra. Hade hon gjort dig något, eller? Hörru, alltså jag fattar att du lackar att du inte kommer fram så mycket. Du börjar skjuta på folk som uttåger konståkning. Det går min gräns. Fan, besvikelsen är stor, alltså. Nej, nu måste jag ta fram vinnarmentaliteten. Nej, nu får jag skärpa mig. Plan B, flytta fram allt, flytta fram allt. Vilken, det här är bra för dig. Ja, ja det är det. Jag är ingen expert så där. Jag spelar ju inte hockey på hög nivå, men de där snödrivna tror jag minskar farten på pucken. Jag får ta fram hästskon. Ja, men vi är redo här när folk börjar lämna. Longest shot range. Han har ingen respekt för världsrekordförsök längre. Tycker han att han står bra där, eller? Ursäkta! Ja, men det kan du fan köra. Ja. Ja, men jag kör då. 104 kilo bästen kommer nu. Looking good! Men där sitter, va? Men det var typ 20 meter kort. Ja, du är värt 4 på den. Ja! Nej! Alltså jag skojar inte, det är 3 decimeter kvar. Fast det gick utanför banan. Ja, Moder Jord. Kom igen nu, Moder Jord. Och Greta Thunberg med klimatet. Nej, men jag börjar få världsgårdsvittring här. Nej, kom igen nu, för att plocka fram lite jävla tätstinkt och dra i den jävla pucken nu. Kom igen då. Det är en meter kvar. Ja, livet är emot mig. Alltså den där stannar i snödrivan här. Alltså de ligger här runt. De har en på 274 och en på 274,5. Ja då, den där ser bra ut! Ja då! Nu har vi ingen från Guinness här. Nej. Men det är väl bara känslan liksom. Att man har gjort det.
Nu vill jag vara så, men såg du mottagningen? Ja, det var grymt. Ja, så här. Men utan min precision så hade det inte funkat. Men nu hade vi lite taskiga förhållanden, men... Tror att du under bra förhållanden, vad tror du, vad kan vi sikta på? Jag kan nog dubbla upp det i alla fall. Ja. Men, nu var det ju stormhagel, motvind och så om fisk hoppar upp mitt i allting. Vet du vad du har nu som belöning? Berätta. Jag har gjort ordning så vi ser oss och grillar lite. Gud vad mysigt. Ja, det gör man alltid när man ska ranch. Ja, det brukar jag alltid göra. Kristoffer har ju varit och handlat på en matkedja. Devil's Chorizo. Bara Devil's Chorizo. Jävlar. Devil's Chorizo. Han var spice, det var god. Nu blev den fan lite stark. Var den jättestark? Nej, det var inte överdrivet. Absolut inte. Känner ingenting. Nej, men det är det. Oj! Ah, fan, bedös. Men de är doggybag till kidsen. Nej, det är bra. Tänk om barnet äter sådär, då blir det fart i dem. Och det kan man säga. Du, tack för idag då. Tack själv. Och grattis. Vi ses när vi ses. Ja, ring inte mig igen. Hej. Nadie tiene posibilidades contra él. Capitán Caballo de Cristo.